blev lite fel med den här kappningen förra gången. Det blev otroligt högt ljud. Det var inte på stereo som jag tog upp alla känsliga ljud. Så nu är vi ett test. Men HTC Sensation. Mycket bra program. Eller hårdvara av HTC. Sponsra mig. Ja, just det, du vann ju HSF-försäljning. Just det. HSF-mästaren mot GPO-mästaren, kanske. Eller? Vill du trycka på knappar? Ja, det var en skön trade. Den där cykeln är så sjukt bra. Oh my god, nästan en combo, en setup. Daniel hinner inte få in sina shenanigans med Blanka. Men varför inte rocka efter? Nej, tyvärr. Tiger trap, can't escape it. Jag tror att det är... Det här var nu igen. Men det får bli tre matcher som tidigare. Va? Vad sa du? Tre matcher som tidigare. Ja. Och gynna på riktigt. Jag bara kommer in en gång så är det GG liksom. Det var inte det att jag spelade med liksom. Nej, det är så. Du har ingenting att skylla på, det är Arcade Perfect jag spelar. Förutom Fadis Kåsastik. Oh my god. Han gjorde fyr ner, det sa jag ju. Blanka. Jag känner blanka och hat. Cammy, vem är ingen seriös matchup? Ingen i Sverige spelar ju så här karaktärer där man faktiskt måste spela spelet. Typ Ryu, ingen kör Ryu. Omed typ. Nej, det är ju Blanka. Och till och med Omed så här chokar ju spelet typ boxer. Så jätte-BS. Bara så tick-throw typ. Titta, nu vann man. Är det Daniel? Den där symbolen i bakgrunden är liksom symbol som Jin Kazama har på sina handskar. Som inte syns just nu i bilden. Men om ni kan gå lite mer till vänster så kan vi se den. Pusha. Oh, en reversal! Grattis, du har vunnit 1 kilo kaffe. Där, titta. Åh, oh, vad spännande det är. Olidligt, vem? Ah, vad insett! Ja! Det är det sämsta du kunde avsluta med. Jag försökte göra Shorty, det är en jävla tiger, standing tiger, jättemycket man ska dö. Ja, det är mycket bra. Ja, oh my god, du är med. Jag är sure. Oh my god, Komoda. Helt alltså, Komoda. Komoda. Blanka. Blanka wins. Not the headbutt. Jag kan inte matcha. Det är på den där sticken. Man måste ju gå till hörnen det längsta du kan. Då måste du så här. Du måste dra i en spak flera gånger liksom. Du ska matcha. 2-1 till Daniel. You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down. Oh my god, take bro. Det är reversal. Ja, oh, trades. Ah, clutch. Brinner i handen, vill jag köra. Ja, det blir lite brasa. Oh, pressure. Garanterad Tiger. Jump ins. Headbutt. Han har sjukt snygg reset på luften. Sen, kolla. Whoop. En hel bot. Bästa reverse som du spelat. Blankas. Aktiv i 50 frames.
jävla skitknä. Står det Anders 2-2? Quit. Ska vi gå in online? Ja, spela mot någon som är från Jordanien. Eller en online. Ja. Omar. Tiger. Trades. Jävla dåligt. Se. Nej, alltså. Jo. Vad är det för den sidan? Fajspel. Jag spelar det. Ja, precis. Du måste ha typ 50 eller vem som är kastig. Ja, ja. Men snälla. What? Daniel är inte glad. Jumping LK, så är det bra. Hellbite. Ja. Spännande! Jag ville bara asgarva. Se. Det blir shenanigans. Oh, utkastning på hög nivå. Vad har du, Wille, vad har du att säga om din förlust? Jävla blanka och sticka. Där, skit och ajkina, nej. Då har du? Ja, nej. Var det en replay från Kjell U2-kotta? Masha backstroke. Ja, precis. Det var mycket, jag är imponerad. Nej, jag skulle ha nu.